Hallå, hallå! Välkommen till fredagsklippen med Kungens akvarium. Idag tänkte jag att vi skulle börja den här änden. Tänkte gå igenom lite kulfiskar vi har inne i butiken. Just denna varianten är modest kulfisk. Landar ungefär 13 cm. Här har vi rödugd eller rödbukad kulfisk. Landar ungefär runt 5 cm så den blir slight mindre. Här har vi prickig grön kulfisk. Ganska bra gäng av dem. De blir lite större, landar ungefär runt 15-16 cm någonting. Än så länge är de lite modell mindre. Kvar bredvid har vi dvärgkulfiskar. Ganska bra gäng av dem. Och lite förhackiga kulfiskar. Modell liten, då de ska upp till ungefär 40 cm cirka. Som fullvuxna sen, men det tar en liten stund. Så än så länge är det mindre varianter var inne i butiken. Här uppe har vi Target Puffer. Även de landar ungefär 13 cm. Vi har även ett bra gäng med svarta fantomtetrar. Samt ett väldigt bra gäng med siamesiska algätare. Kollar vi här. Här har vi lite Madagaskar-cyklider. Än så länge modell mindre. De ska upp till ungefär 30 cm som fullvuxna. Det är hanarna då. Men det finns ett bra gäng för den som är sugen. Vi har även guldsumcyklider. Och i karet bredvid här har vi lite silversumcyklider. När vi ändå är här så har vi även ett bra gäng med fembandsbarber. Karet ovanför. Och dessa barber. Då har lite guld eller mässingsbarb. Finns även kopparbarb. Praktbarb. Dessa är då långfin. Och praktbarb här då är vanliga då, alltså inte långfin. Lite fjärilscyklider. Här har vi den variant som kallas för dark. Ganska bra gäng. Kare bredvid. Har vi långfin. Vanliga. Och kare bredvid har vi långfin electric blue. Vi har även ett bra gäng med pistogramma. Hong Slowy. Det är de som kallas för red and gold. Landar ungefär runt 7 cm. Guppis, mollis, plati, finns det gott om. Även diverse guramis. Även ett bra gäng med fjäderfinsynodontis. Simmar här i diverse olika storlekar. Här har vi bra gäng med lite blåcyklider. Simmar tillsammans med lite mindre Black Ghost där som ni ser i bakgrunden. Finns även några Corridoras och varianten är då Corridoras Sterby. Här nere har vi Electric Blue Akara. Kan bli upp till ungefär 15 cm med hanarna då. Väldigt, väldigt stark i den blåskimrande färgen. Finns varierande storlekar och bra antal. Vi har även ett gäng med lite Eliotti-cyklider. Här uppe har vi Tapajos Redhead. Ganska bra gäng. Vi har även nyckelhålscyklider. Samt lite mer Corridoras Sterby då i lite större storlek. Utöver det har vi ju Fagus pindare. Blir ungefär 17 cm. Som inte är 100% där, men det är inte långt ifrån. Simmar tillsammans med lite mindre silverhajar. Samt Channa. Där är Channa Andrau. Vi har även pärlrande i Fagus, karet under. Samt Amazonascyklider, fullvuxna. Ganska bra gäng.
Finns även inne lite större silverhajar samt större black ghost då. Utöver det har vi ganska bra med stingfisk. Här har vi jättedanio. Lite diamanttetrek har ett under samt Corydoras palliatus. Lite svarta neontetrar. Kejsartetrar, bra storlek. Kilflexrasborer. Silvertipstetrar. Rödmustetrar. Samt skalarer. Den varianten kallas för California då. Och den är då också långfin. Ganska bra antal, lite små storlekar fortfarande. Vi har även mer stingfiskar runt om i butiken också, som är intresserade av det. Vi ska kolla här lite i diskuskaret. Vi har lite brilliant turquoise, eller turkos. Lite white diamond. Lite golden melon. Red Valentine. Vi har även tagit in lite mer räkor. Här har vi ett bra gäng med Blue Dream. Vi har även Black Cherry Shrimp. Det är Neocardina. Utöver det, foder, havs och räcker och blöve, kommer även in mer under veckan. Preparat, värmare, filter, dekorationer har vi även fyllt på med. Kompletta akvariumpaket, upp till 105 liter med bänk finns. Shrimpsetten finns återigen i butiken. Så allting ska finnas inne. Levande foder har vi blackworms och vita mygg för tillfället. Här har vi lite malar. Här har vi tagit in ett bra gäng med L134. Modell liten eller slash medium någonstans där. De ska upp till 12 cm ungefär. Behöver lite Lamprologus, Nakambe. Vi har lite L200A. Vi har lite Ancistrus LDA16. Det var allt för denna veckan. Jag hoppas vi ses. Vi är uppe 12-19 vardagar och 10-15 på helgerna. Varmt välkomna in!